Då är klockan 15.30. Jag tog nästan fel på tiden direkt. Varmt välkomna hit. Jag vet inte, Anna, ska du sluta dela skärmen kanske? Det tänkte jag nog inte göra, för det är jag som börjar prata. Okej, okay. Då låter vi dem vara på. Varmt välkomna hit, hälsar jag alla er som har tittat in på den här webbträffen idag kring det här otroligt viktiga ämnet kring flerspråkighet. Det är ett jättestort engagemang för den här viktiga frågan, och det märks ju inte minst på att vi är väldigt många här idag. Ett stort antal deltagare som deltar. Dagens webbträff är ett samarbete, som ni redan har förstått, mellan ILT, inläsningstjänst, och oss här på Gleups. Jag vill börja med att säga att dagens webbträff kommer att spelas in, så att du är medveten om det. Jag heter Lotta och jag jobbar på Glerup som processledare. Jag jobbar mycket med utbildning och stöd i diverse skolutvecklingsfrågor och mycket kring, såklart, frågor kring digitala läromedel. Och min parhäst här idag är Anna. Jag säger hej bara. Hon återkommer strax. Som sagt, vi är väldigt många här idag. Det är svårt att hålla en dialog, såklart, när vi är ett sånt stort antal deltagare. Men som ni redan har sett så är ju chatten aktiv och igång, så skriv gärna där. I chatten finns både Charlotta och Nathalie från inläsningstjänst och Glerup som kan kanske svara på frågor direkt om de uppstår, men de kan också sammanfatta så att vi kanske återkommer till en del viktiga frågor eller frågor som många av er har haft i slutet av den här webbträffen. Jag vill gärna göra er uppmärksamma på att när ni använder chatten så kan ni också välja mellan att skriva till panelists, och då går bara frågan till oss som äger webbträffen här idag. Och så kan ni välja att skriva till all attendees. Så det är nästan det bättre valet, för då kommer kanske fler. Det är kanske fler än du som går undan på just den där frågan som du ställer. Så det är bra att kanske skriva till all attendees and panelists. Vi kommer också att göra ett sammanfattande mejlutskick i efterhand där vi sammanställer de frågor som har dykt upp och lite annan information. Det kan vara bra att bära med sig. Idag kommer vi alltså att börja med att Anna presenterar en hel del jätteviktiga saker från inläsningstjänst kring flerspråkighet och forskning kring det och begrepp och så. Och sen tar jag vid och visar lite grann hur begreppet fungerar in i ett digitalt läromedel och lite annat flerspråkigt stöd utifrån det digitala läromedlets perspektiv. Och så tar vi lite frågor till sist. Med det sagt, Anna, så är scenen din. Tack Lotta, jag är redo. Jag är ledsen att jag tordes inte. Jag delar min skärm här, för jag visste inte vad som skulle hända. Jättebra. Jag ser att det är lite frågor i chatten. Man vill ha olika fönster uppe. Och jag tror att man helt enkelt kan titta på view options högst upp och själv bestämma hur man vill ha vyn här. Så att det kan man som deltagare ställa in lite grann. Nu ska jag inte störa dig. Varsågod. Tackar. Jag instämmer med Lotta. Jättekul att ni är så många som har hittat hit idag. Jag heter Anna Karlsson. Jag jobbar på inläsningstjänst som pedagogisk utvecklare och som producent av de här begreppafilmerna som jag misstänker att flera av er kanske redan är bekanta med. Och vi ska alltså prata flerspråkighet och flerspråkighet i skolan idag. Och lite inledningsvis, lite kort om inläsningstjänst. Vi har funnits sedan början av 90-talet och har från start arbetat efter visionen att ge alla likvärdiga förutsättningar att klara skolan. Och det gör vi genom ett antal olika digitala tjänster. Och de här är framtagna för att stötta både lärare och elever. Och de här tjänsterna används i nästan alla Sveriges kommuner, och vår största tjänst är inlästa läromedel. Och idag är ju temat flerspråkighet, och i dagsläget har vi två flerspråkiga tjänster. Polyglutt,
som är en boktjänst för förskola och skola som finns på över 55 olika språk. Och så har vi Begreppa. Och jag tänkte börja med att backa bandet lite till 2014. Då tog vi på inläsningstjänst fram en ny tjänst till en ny målgrupp, nämligen nyanlända elever i den svenska skolan. Och då som nu så var tillgången på studiehandledning på modersmål var inte tillräcklig. Och samtidigt, som ni säkert vet, finns ju det här kravet i skollagen på att alla nyanlända elever i grundskolan har rätt till studiehandledning på sitt modersmål. Så här såg vi ett tydligt behov som vår nya tjänst kunde hjälpa till med att täcka in. Och då började vi producera läromedelsguider på modersmål. Och det är muntliga studiehandledningar kan man säga. Och vi började med att producera de här på arabiska och somaliska, som då var de största språkgrupperna bland nyanlända skolelever. Och den här tjänsten togs alltså fram för att hjälpa de nyanlända att snabbare komma in i svenska skolan. Och sen, som ni vet, kom hösten 2015 och den stora flyktingkrisen. Och vi började då producera läromedelsguider även på dari persiska och på tigrinja, eftersom det ju då kom många afghanska elever och elever från Eritrea. Och sen dess så har vi ju bytt namn på tjänsten till Begreppa. Ett namn som leker med orden begrepp och att kunna greppa, alltså att förstå eller att fatta någonting. Och ni som använt tjänsten vet också att den har breddats till att även innehålla flerspråkiga filmer. Och jag kommer återkomma mer till innehållet i tjänsten om en liten stund. Det jag tänkte fokusera på närmsta stunden, det är lite om den teoretiska bakgrunden till varför vi har tagit fram Begreppa. Och sen tänkte jag prata också lite om hur ni konkret kan använda er av Begreppa i era klassrum. Och den stora förklaringen till varför Begreppa finns, det hittar vi i forskningen om flerspråkighet. Och jag ska inte ge er en lång föreläsning på temat nu, men jag vill peka här på några centrala aspekter. Och mycket av det jag kommer att ta upp nu kommer från forskaren Jim Cummins, som är en av de mest framstående forskarna på området. Och först och främst så visar forskning inom flerspråkighet att modersmålet är helt avgörande för barns utveckling vad gäller språk, identitet, personlighet och tänkande. Och om eleven får möjlighet att utveckla sitt modersmål så underlättar det också inlärningen både av nya språk och nya kunskaper. Och det här kan ju jämföras med hur det var tidigare när det handlade mer om att eleverna så snabbt som möjligt skulle lära sig det nya språket, i vårt fall svenska då, för att inlärningen av de nya kunskaperna skulle ske på det språket istället. Men vi ska alltså istället tvärtom. Ja, de ska såklart få lära sig svenska, men vi ska även uppmuntra dem att utveckla även sitt modersmål. Och nu är det också viktigt när vi pratar flerspråkighet att betona att det är ju, flerspråkighet är ju så mycket bredare än att ha ett språk och sen lära sig ett andra språk. Man kan ju till exempel från födseln i princip tala flera språk. Det är ju också flerspråkighet. Men mycket av de exempel jag kommer att ge nu och det fokus jag kommer att ha när det jag pratar om här, det kommer ju handla mycket om just nyanlända elever i skolan. Och då ska vi se, vad finns det då för utmaningar för nyanlända elever i skolan? Och det finns förstås jättemånga. Men en av de stora utmaningarna, det är att lära sig olika slags språk.
Och det så kallade vardagsspråket, det brukar de ganska snabbt lära sig. Alltså det man pratar med kompisar på rasten, på fritiden och hur man liksom tar sig runt i samhället. Och det kan lätt misstas för att man även behärskar det språk som används i undervisningen. Men det finns studier som visar att det här mer akademiska skolspråket, det kan ta flera år att lära sig. Och hur kommer det sig? Jo, här hittar vi till att börja med ett betydligt större ordförråd med ämnesspecifika ord. Och som ni vet så är lärobokstexter också väldigt mycket innehåll. Och det är ord som eleverna ofta inte stöter på någon annanstans. Och de här läromedelstexterna förutsätter ofta också en hel del förkunskaper och förförståelse. Och mycket av det här kan också vara kulturellt betingat. Och det här är ju en enorm utmaning, speciellt för elever som kanske kommer helt utan skolbakgrund, att lära sig det här akademiska språket både på sitt modersmål och på det nya språket. Och vad finns det då som hjälper flerspråkiga elever att lyckas i skolan? Och inom forskningen så lyfter man fram tre faktorer som är särskilt viktiga, nämligen språk, identitet och kunskap. Och här har jag illustrerat en nyanländ elev som en person med en ganska stor ryggsäck fylld med innehåll. Ursäkta. Nu tar jag en liten vattenpaus här. Det kan ni andra göra också. Sådär. Jo, barn och ungdomar som kommer till ett nytt land i skolåldern har redan ett utvecklat språk. De har kunskaper. De har erfarenheter. Och de här sakerna bildar tillsammans deras identitet. Och något som forskningen pekar på, det är att vi måste se och erkänna, värdesätta och ta tillvara på allt det här som den flerspråkiga eleven har med sig i ryggsäcken när han eller hon kommer till svenska skolan. Och alltså inte i första hand se den här personen som någon som behöver hjälp eller som tvärtom saknar kunskaper. För kunskaper måste ju inte heller vara av det akademiska slaget. En elev som saknar skolbakgrund kan ju istället ha erfarenheter av arbete. Man har kunskaper av ett annat land. Man har kunskaper och erfarenheter av en annan kultur. Och för att de här eleverna ska klara sig bra både i skolan och i livet, så måste de få möjlighet att bygga vidare på sina befintliga kunskaper med hjälp av sitt modersmål. Och att det här att se och erkänna det de har med sig då i ryggsäcken, det kommer i sin tur att stärka deras identitet, stärka deras självkänsla och öka deras motivation för skolarbetet. Så vi ska alltså fokusera mycket mer på det som finns i ryggsäcken än det som inte finns där. Alltså till exempel språkkunskaper eller de här ämneskunskaperna som de ska lära sig i skolan. Och vad ska vi mer göra? Jo, vi ska ha höga förväntningar. Som lärare ska vi förutsätta att de nyanlända eleverna kan lyckas, oavsett kunskaper i det här nya språket. Och vi ska självklart stötta dem i deras lärande. Och hur gör vi det? Där vet jag att ni som sitter och lyssnar säkert har mycket kunskaper. Men några konkreta tips från just flerspråkighetsforskningen kommer här. Och där betonas bland annat att ge ett visuellt stöd. Alltså att jobba mycket med bilder, filmer, diagram, infographics.
vad det nu kan vara. Att förklara centrala begrepp. Och att låta modersmålet liksom vara hela tiden vara närvarande i inlärningen. Och det är här som vi ser att hela begreppakonceptet kan fylla en viktig funktion. Och nu tänkte jag gå över, nu har vi avklarat den teoretiska biten här. Nu går vi över lite mer till konkreta tips då. Hur ni kan jobba med begreppa i era klassrum. Och tidigare har vi alltså bara haft, eller begreppa startade med de här läromedelsguiderna. Men nu har vi, som ni säkert vet, också då filmer. Och till filmerna hör det begreppslistor och quiz. Och vi ska stanna först lite mer vid det här med läromedelsguider. Och tanken här är alltså att eleven ska få en guidning genom sitt svenska läromedel med hjälp av en studiehandledare som pratar i örat och som förklarar muntligt innehållet i boken på elevens modersmål. Och det kan handla om saker som att beskriva vad ett kapitel handlar om, vad ett speciellt begrepp egentligen betyder, vad föreställer bilden här på sidan 28. Och hur ska man läsa av ett visst diagram till exempel. Så eleven kan lyssna och samtidigt titta i sitt läromedel och backa och repetera och så vidare. Och de här läromedelsguiderna, de har skapats enligt de riktlinjer som Skolverket har för hur studiehandledning ska ges ute i skolorna. Och de är inlästa av noggrant utvalda ämneskunniga lärare. Och de läser alltså inte bara in en översättning av en bok, utan de gör en slags pedagogisk bearbetning av läromedlet på samma sätt som lärare pratar med en elev. Så det, själva guiden är, kan man säga, i samtalsform. Och var hittar man då dessa? Jo, dels här på fliken läromedelsguider eller uppe i biblioteket på ILTs sida. Eller via Glerups läromedel. Kommer Lotta prata om sen. Då tänkte jag att vi kunde prata lite om begreppafilmerna. Och de ser ni, hittar vi på fliken bredvid där. Och vad är det här då? Jo, det är korta utbildningsfilmer som förklarar centrala begrepp och samband i NO, SO och matematik. Och vi är uppe nu i närmare 400 filmer. Och de här fylls på allt eftersom. Och i nuläget har vi filmer för mellanstadiet och högstadiet. Men jag återkommer lite till vad vi nosar lite högre upp i åldrarna också. Jag kan ju säga redan nu också att det är många som efterfrågar lågstadiet. Och där är vi inte riktigt än. Men vi stänger inga dörrar, så det kan bli aktuellt framöver att vi börjar även med filmer för lågstadiet. Och här ser ni lite smakprov på hur filmerna kan se ut. Och ni ser att det är en blandning här mellan animerat och lite mer autentiska bilder och foton och filmklipp. Och vi köper inte in färdiga filmer, utan de produceras av oss på inläsningstjänst. Och vi samarbetar med ämneskunniga manusförfattare. Och sen samarbetar vi faktiskt med Glerups också för faktagranskning av de här filmmanusen. Och det vi vet efter att ha pratat med både lärare och studiehandledare, det är att det är många nyanlända elever som saknar skolbakgrund som har ett stort stöd i detta att se bilder. Och det är ju något som också, som ni just hörde, flerspråkighetsforskningen understryker, just vikten av visuellt stöd. Och vi ska kika lite på funktionerna som finns till de här filmerna. Här har jag valt en film om nyhetsvärdering. Vad blir en nyhet?
Och till att börja med kan vi kika på det som vi kallar språkväxlaren som ligger här. Och här kan man alltså då välja om man vill lyssna på ett språk och läsa undertexter på ett annat språk. Och de språk som vi har i dagsläget är alltså svenska, engelska, arabiska, somaliska, tigrinja, dari. Och fler filmer har polska, som ni kanske har märkt. Och vi planerar också för att under hösten börja fylla på med thai i filmerna. Sen om vi kikar lite nedanför filmerna här ser ni tre stycken flikar som vi ska kika på nu. Och då har vi först begreppslistan som ju också finns med den här flerspråkiga funktionen att man kan få en översättning av de olika begreppen. Och begreppen är ju verkligen byggstenarna i det här skolspråket eller akademiska språket som jag pratade om tidigare. Och det är ett språk som eleverna behöver bygga upp. Och begreppen är också verkligen kärnan i begreppa. Det är de centrala ämnesbegreppen som vi förklarar i filmerna och i listorna och i läromedelsguiderna. Och det är ju också någonting som vi vet är centralt i många lärares undervisning, just detta med begreppsförståelse. Och begreppslistan kan användas på flera olika sätt. Den kan användas för en förförståelse till vad en film ska handla om. Man kan titta på den innan man tittar på en film och prata om vilka ord känner eleverna till sedan tidigare. Vilka är nya, vilka verkar krångliga och sådär. Man kan återkomma till begreppslistan efter att ha tittat på en film för att befästa sina nya kunskaper. Och man kan återkomma till begreppslistan också senare för repetition. Och vi håller på för fullt att också se över vilka nya funktioner som vi kan koppla till just det här innehållet i begreppslistorna. Just för att kunna jobba ännu mer med det här med begreppsförståelsen. Nästa flik har vi quiz. Flervalsfrågor på svenska. Eleven kan där testa sina kunskaper. Har jag förstått? Eller behöver jag se filmen en gång till kanske? Och har vi bara quizfrågor på svenska. Vi funderar lite på om vi ska börja översätta dem också. Men vi är inte riktigt där än. Sen har vi fliken fördjupning. Och vad är man hittar här? Jo, här hittar man direktlänkar från en viss film in i det aktuella kapitlet i elevens läromedel. Och tanken här är alltså att efter att man har tittat på en film, kanske jobbat lite med begreppen, gjort quizet, så ska man kunna fördjupa sig också i sitt eget läromedel. Med eller utan guidning på sitt modersmål. Så här länkas det både till läromedelsguiderna men även till inlästa läromedel på svenska alltså. Sen ser vi också att begreppa kan fylla olika slags funktioner både före en lektion, under en lektion och efter en lektion. Och jag har pratat med flera studiehandledare som använder begreppa just som förberedelse inför en ordinarie ämneslektion. Att eleven då har en chans att skaffa sig både en förförståelse och förkunskaper. Och det kan ju till exempel handla om att faktiskt lära sig vad ett visst begrepp heter på modersmålet. Och under en lektion så har ju de här flerspråkiga funktionerna lilla finessen att man ska kunna... Vissa elever kanske sitter och jobbar med hörlurar på sitt eget språk. Och sen vet vi också att det är många elever, även flerspråkiga elever, som väljer att i första hand lyssna och läsa undertexter på svenska. Och det är ju jättebra för den språkinlärningen. Men om vi ska lyssna på forskningen så bör vi ju också uppmuntra de här eleverna att faktiskt också
titta och lyssna på sitt modersmål för att just befästa kunskaperna även på det språket. Och efter en lektion kan man ju också återkomma till begreppa och repetera och fördjupa sig vidare i sitt eget läromedel. Och vi har ju flerspråkigheten som lite tema eller fokus idag, men jag vill också betona att begreppa verkligen är för alla elever. Att någonting är flerspråkigt betyder ju inte att det inte är för elever med svenska som modersmål. Tvärtom så kan verkligen alla ha nytta av det som finns här, oavsett språklig bakgrund. Och för att sammanfatta lite då. Begreppa, en flerspråkig lärresurs för alla elever som fokuserar på centrala begrepp som bygger elevernas ordförråd, stärker deras skolspråk eller kunskapsspråk och i slutändan hjälper eleverna att faktiskt förstå ämnet bättre. Och en liten sneak peek är väl fel att säga. Jag kan bara helt enkelt berätta vad vi håller på med just nu på Begreppa-redaktionen. Det produceras filmer för fullt i respektive hemmakontor. Och det kommer lite nya ämnen under innevarande år. NO för mellanstadiet kommer vi börja med, eller vi har redan börjat. Jag tror de första filmerna kanske till och med kommer nu under våren faktiskt. Sen teknik, också ett nytt ämne. Vård och omsorg. Nu börjar vi liksom, som ni märker, nosa lite uppåt i åldrarna här. Vi har fått mycket önskemål om just det. Också ett samarbete med Glerups som känns jättekul. Och där har vi ett gäng filmer nu klara som snart ska lanseras. Och sen kommer vi också börja göra filmer i matematik och samhällskunskap för gymnasiet. För vissa kurser ska man säga för gymnasiet så kommer vi liksom komplettera med de här ämnena också. Och jag nämnde tidigare också att thai planerar vi för att börja med som nytt språk i filmerna under hösten. Vi tar jättegärna emot feedback på begreppa. Det kan vara önskemål om nya språk eller ämnen. Men det kan även vara liksom input på vad tycker ni om tempot i filmerna? Går det för långsamt? Går det för fort? Så hör jättegärna av er till vår kundsupport. Så tar vi del av det. Och nu har jag pratat och pratat och pratat. Men där tog det stopp. Nu har jag sagt det jag vill säga. Jag bollar över till Lotta nu och sen ska vi se om vi har några frågor vi kan ta upp på slutet sen. Så nu slutar jag dela min skärm. Är du beredd, Lotta? Jag är beredd, Anna. Stort tack för det. Det är så himla roligt att få lyssna på dig och ditt engagemang. Du inspirerade mig i alla fall och säkert alla andra som lyssnade. Jag ska ta vid och prata lite grann kring möjligheterna med flerspråkighet och vårt gemensamma samarbete Glerups och inläsningstjänst. Så vi är lite mer hands-on. Och vi gör ju ganska många skolbesök varje år. Tyvärr, det här året har ju varit mycket digitala besök. Men vi besöker skolor på olika platser i landet och man har ju helt enkelt olika slags förutsättningar. Och när vi också har läst lite om flerspråkighet och annat i Skolverkets väldigt bra moduler på lärmoduler så hittar man också i forskningen olika syn på flerspråkighet och vi känner igen det lite grann från våra skolbesök. Det ena perspektivet är ju givetvis det här bristperspektivet som många skolor runt om har. Man har kanske, jag ska inte säga att det är enkelt att ha en 100% flerspråkig miljö, men om du jobbar i en skola där du har i princip 100% flerspråkighet så har du ofta väldigt god kompetens och rutin och många personer som kan
kan jobba med just flerspråkighet. Jobbar du på en skola där du kanske bara har ett litet antal flerspråkiga elever, då hamnar man gärna i det här bristperspektivet och i hur ska jag göra. Och det är all respekt för att det här är en utmaning. Men det gäller ju också då att vända på synen i det här, att också tänka att det här med flerspråkighet är en rättighet. Att alla elever faktiskt har rätt att få stöd i sin utbildning oavsett modersmål och att man har rätt till studiestöd och att utveckla lärandet med språkutvecklande arbetssätt. Och det har ju egentligen alla elever oavsett om man är född i Sverige med svenska som modersmål eller om man har annan språklig bakgrund. Så det här är ju en rättighetsfråga, precis som du var inne på Anna också, att man har rätt till sin kunskap som individ och den identitet man bär på. Och sen är det ju också den här synen på flerspråkighet som en resurs, att det faktiskt är en tillgång i lärandet. Och det här kan man ju se, har jag sett på skolor som har 100% flerspråkighet på sin skola, där man faktiskt i samma klassrum ibland har pratat 10 olika språk. Man förstår kanske inte varandra just språkligt, men man kan kommunicera på andra sätt och att det är verkligen växer lärandet och i slutändan också gynnar den svenska språkutvecklingen. Så det finns lite olika perspektiv man kan ha och vi har också sett olika exempel på det här när vi har besökt skolor som sagt. Men det viktiga för oss är att man tänker att läromedlet och att hela skolan, hela liksom lärmiljön ska vara tillgänglig. Och det har varit utgångspunkten för Glerups digitala läromedel överhuvudtaget, att man ska inte skapa specialvyer och så, utan det är en design för alla och så ska det finnas en flexibel lärmiljö så att man kan individanpassa utifrån behov. Och här finns ju olika aspekter givetvis på tillgänglighet, men där flerspråkighet också är en tillgänglighetsfråga. Så det är superviktigt att alla elever får stöd och hjälp och kan framstå som kompetenta individer i sitt lärande. Jätteviktigt för oss. Och det som är väldigt bra tycker vi när att vi har hittat det här samarbetet tillsammans med inläsningstjänst är att vi har olika specialområden där vi jobbar, men vi hittar också de områden där vi verkligen kan utvecklas, lära och växa tillsammans på ett sätt som också gynnar dig som pedagog ute på skolorna på olika sätt. Och där vi försöker liksom koppla ihop, så när man hittar begrepp och studiestöd från inläsningstjänst i våra läromedel, då är det en teknisk integration som ni inte ser, men som finns i bakgrunden. Så har man ett avtal tillsammans med oss på Glerups med digitala läromedel och också avtal på inläsningstjänst, så är det här helt sömlöst. Då har man bara tillgång till alla resurserna inne i våra läromedel så att säga. Det är ju helt fantastiskt. Anna nämnde tidigare att på inläsningstjänst är man uppe i ungefär 400 filmer. Jag fick siffran häromdagen att ungefär 350 av de begreppa filmerna är idag integrerade i Glerups digitala läromedel på den plats de hör hemma naturligt i sitt sammanhang. Vi ska titta lite närmare på det strax. Så precis som Anna sa, de finns på plats i alla SO-ämnen och i matematik i årskurs 4-6. De finns i SO och NO och matematikämnena i 7-9. Och som Anna sa alldeles nyss, teknik tydligen på gång att utvecklas. Jättekul. På gång är också begreppaguider i NO 4-6. Och efterhand som ILT blir färdiga med sina begreppafilmer så kommer de att finnas på plats i våra digitala läromedel. Lite grann också på gång på gymnasieskolan, och där flaggade Anna för flera olika ämnen. Jag vill bara sätta några sekunders fokus på den kommande förändringarna i gymnasiet vad gäller vård- och omsorgsutbildningen, som ju görs om i stora delar med nya kursplaner och nya ämnen och så vidare. En hel omskapande kan man säga version av vård- och omsorgsutbildningen. Och den träder i kraft den 1/7 i sommar. Och till det så har vi också ett stort fokus på begreppafilmer till de här alldeles nya läromedlen. För vi vet att på vård- och omsorgsutbildningen så går det många elever som faktiskt behöver det här extra stödet. Så det är jättekul att det växer där.
Tillsammans med inläsningstjänst så har vi då också inläst text utifrån det digitala läromedlet på grundskola och gymnasieskola. Och det är en fantastisk resurs att ha, för i det digitala läromedlet finns det givetvis en talsyntes, men att också kunna höra texten med en riktigt inläst röst, det gör ju faktiskt stor skillnad. Och precis som Anna berättade så finns de här läromedelsguiderna på modersmål också på sin rätta plats i läromedlen. Vi ska titta på dem alldeles strax. Det råder en liten begreppsförvirring här. På inläsningstjänst heter det läromedelsguider och på Glerups är en läromedelsguide någonting annat, nämligen en guide till själva läromedlet. Så att vi brukar kalla dem för studiestöd, men på inläsningstjänst heter det läromedelsguide. Så ni får sondera, men jag tror inte att det ställer till så där stora problem för er i vardagen precis. Jag ska ge er ett exempel på hur det kan se ut i ett digitalt läromedel. Och här har jag valt att visa er detta utifrån skärmklipp. För hade jag gått in live, så ibland går det lite fort när man visar något live. Så idag har jag valt skärmklippsversionen. Och när man går in i ett digitalt läromedel, vilket som helst, så kommer man till en startsida i läromedlet. Och de ser alltid ut så här. Idag har jag valt biologi 7-9 som exempel. Men oavsett vilket du använder så har du samma funktioner i just ditt läromedel. Uppe till vänster hittar vi knappen för innehållsförteckningen som man då kan fälla ut. Och den ser ut så här. Och den är en klassisk innehållsförteckning. Ni ser själv, det är en inledning, det är månadens och sen kapitel 1, 2, 3 och 4. Jag tänkte att vi skulle titta närmare på kapitel 3 som handlar om växter. Så om jag nu öppnar kapitel 3, växter i biologi årskurs 7-9, så ser man växt 3 står det växter och under det finns en inledning. Och på tal om det Anna sa kring flerspråkighet och hur viktigt det är att jobba med förförståelse och med visuellt bildstöd och så vill jag poängtera att det är viktigt för flerspråkiga elever, men det är jätteviktigt för alla elever att sätta igång med förförståelsen innan man ger sig på. För det är inte bara den flerspråkiga eleven som ska förflytta sitt vardagsspråk till skolspråk. Det ska vi ju göra alla i vårt lärande genom årskurserna. Så det här är egentligen ganska bra sätt att jobba med alla elever. Inte bara de som har mer än ett modersmål. Eller har ett annat modersmål. Inledningskapitlet. I många läromedel har vi lagt fokus på detta med begrepp och förförståelse. Och i just biologi 7-9 här ser ni i inledningskapitlet finns det diskussionsfrågor. Och de är tänkta att just jobba med förförståelsen och att börja där. Så jobbar man i ett digitalt läromedel, hoppa inte över inledningen och bara plocka och välja, utan använd denna för att liksom förstärka lärandet innan man går in och väcka den där förkunskapen som finns. Här finns också de mål man ska jobba med och centrala begrepp. Om man tittar strax under rubriken inledning så kommer begreppafilmerna där, i den mån de finns i de digitala läromedlen så kommer de att ligga där. Och då ser ni rubriken begreppafilm och så får man lite information om själva begreppafilmen. Och sen ligger det i det här fallet i kapitlet om växter, ligger det 4 stycken begreppafilmer inbäddade. Och klickar man på dem så är det precis som Anna precis visade, att här kan du då välja vilket ljud du vill ha och vilken undertext du vill ha. Och det kan vara väldigt bra att veta att även om man inte har själva begreppafunktionen från inläsningstjänst, så är det så att även då finns den också på svenska. Och återigen vill jag poängtera att begreppafilmerna är inte bara för flerspråkig undervisning. De är jättebra för alla elever, alldeles oavsett. Så även svensktalande elever har mycket stor nytta av att få begreppen förklarade på det här viset. Så jag tycker det här är en funktion som man borde använda alltid. Sen visade Anna att på inläsningstjänst hemsida så finns det andra funktioner och annat med quizar så kopplat till begreppafilmerna. De ligger inte i läromedlen, men själva begreppafilmen ligger ju där då. Så det är jättebra att ha det på sin rätta plats. Med det sagt om själva begreppafilmen så pratade vi också tidigare om det här med läromedelsguider. Och läromedelsguiden, den, precis som Anna sa, den förklarar lite mer
som en lärarröst. Vad eleven kanske ska vara uppmärksam på en viss sida i ett läromedel eller kring någon specifikt begrepp eller vad det nu kan vara. Och själva den här läromedelsguiden eller studiestödet i läromedlet, det hittar du högst upp på varje sida. På den sida i läromedlet där det finns en läromedelsguide så ligger den i form av en jordglob högst upp på sidan. Och klickar man på den så fälls ut en flik. I det här fallet så är det arabiska, studiestöd på arabiska. Och här finns som du ser en hel massa olika korta studiestöd till själva det här kapitlet specifikt. Och om man då klickar på till exempel den här rubriken tillverkar sin egen näring, som just den här sidan i läromedlet handlar om, så finns det ett studiestöd på arabiska för 42 sekunder som man kan klicka och lyssna på och få stöd innan du läser eller kanske för att repetera någonting. Och det som är fint med samarbetet med inläsningstjänst är ju att stödet verkligen finns på den plats man befinner sig inne i läromedlet. Och det gör läromedlet bättre, och det gör läraren lite bättre, och det gör elevens lärande ännu bättre. Så det är jättebra. Utöver det där så finns det också andra möjligheter med ett digitalt läromedel givetvis. Och frånkopplat samarbetet med inläsningstjänst så är det så att det finns en inbyggd översättningshjälp på 17 språk inne i läromedlet. Så om man klickar på en text, nu har jag markerat en text, det är den du ser i blått. Då dyker det här verktyget upp som det står markera och kommentera, lyssna, ordbok. Och här finns också själva översättningsfunktionen på 17 språk. Så om jag nu väljer ett språk här att översätta, så har jag valt arabiska och då får jag upp den här översättningen. Och jag kan också lyssna på den här översättningen. Det här är en digital översättningsguide som är genererad av Google Translate. Google Translate har ibland lite skamfilat rykte som kanske inte riktigt stämmer. För på en hel del språk är Google Translate otroligt korrekt. Och på en hel del språk så kanske det finns en lite missar här och var. Det man behöver hålla i minnet är att med hjälp av Google Translate så får man ju åtminstone någon form av uppfattning om vad det handlar om. Det är förvånansvärt korrekt ändå och du får ett språkligt stöd. Utan den här automatiserade hjälpen så är alternativet faktiskt att man får ingenting alls. Så det här är bra och vi har sett det användas på väldigt många skolor och att det blir ett bra stöd i samverkan med annat givetvis. Så, men du kan inte lita på det. Hade det varit engelska hade det varit kanske 95% korrekthet. Arabiska kan jag inte riktigt bedöma, men som sagt, jag har sett den användas som förståelsestöd när man jobbar i ett nytt läromedel och har ett annat modersmål. Så det kan man bära i minnet. Om man tittar längst ner och dök upp en liten röd kvadrat allra längst ner till höger så finns det också möjligheten att använda Lexin om det är ett verktyg som du kanske känner dig mer bekväm med när du jobbar i ditt klassrum. Sen kan man ju förstås ställa sig frågan om man ska översätta allting i ett läromedel. Och det allra bästa vore ju om en riktig människa med riktiga språkkunskaper kunde översätta varenda ord i alla läromedel, men vi har inte riktigt de resurserna och då får man använda teknikens hjälp. Våra läromedel ligger på webben och i och med att de ligger på webben så kan man också använda webbverktyg som till exempel Google Translate. Och du har möjlighet att översätta hela läromedlet förstås till ett annat språk. Det kanske finns stunder när det verkar vara en bra idé. Använd det då i de stunderna. Men använd det kanske lite med övervägt förnuft så att säga. För eftersom det blir lite språkmissar här och där. Så att använd det hellre som ett slags förståelse och språkstöd. Och då vill jag rekommendera dig det jag har sett i väldigt många flerspråkiga klassrum. Nämligen att man använder dubbla flikar. Ha alltid läromedlet på svenska öppet i en flik. Och översatt på ett annat språk i en annan flik. Så att du enkelt kan växla mellan vyerna. Alternativt att du använder dubbla flikar i din webbläsare. Så att man ändå utgår från den svenska grundtexten så att säga. Och har
den översatta versionen mer som en övergripande förståelse om man hakar upp sig på någonting eller sådär. Och sen vet vi ju att i flerspråkig undervisning så är det väldigt viktigt att använda det starkaste språket och att man tillåter det starkaste språket i lärande. Och att man jobbar med ett språk- och kunskapsutvecklande arbetssätt. Och det här är en inarbetad metod i många flerspråkiga klassrum och att man kanske håller det naturligt. Jag tycker att det är den kanske enskilt viktigaste strategin i alla klassrum alldeles oavsett om det är svenskspråket eller flerspråket. Så att ett språk- och kunskapsutvecklande arbetssätt, det är verkligen att rekommendera överlag och absolut när man jobbar med ett digitalt läromedel. Här kan du ju då markera och slå upp och förstärka det språket med en översatt version eller med en egen anteckning på ditt modersmål. Många av era elever har kanske tangentbord och kan skriva på sitt starkaste språk, så man kan också använda sin laptop eller Chromebook eller sin iPad till detta. Eller sin mobiltelefon för den delen. Den är ju alldeles enkel att växla mellan språk så att säga. Men att man kan bygga ut sitt läromedel med sina egna anteckningar. Att bara klicka och gå vidare. Det är också en studieteknik att räkna med. Men du kan använda det här lilla markera-verktyget till många olika saker. Och jag vill gärna tipsa om att aldrig använda ett digitalt läromedel som någon slags yta som bara flimrar förbi. Så att man uppmuntrar inte till scrollläsande utan uppmuntrar till djupläs och lärande. Använd markera-verktyget till exempel för att översätta viktiga ord och begrepp. Eller att förklara viktiga ord och begrepp med sitt eget språk eller på hur man själv vill förklara det. Kanske till att ställa frågor och ta reda på mer och fylla på med kunskap. Eller att sammanfatta och återberätta vad man har läst med sina egna ord så att man befäster kunskap på djupet både i sin läsning och i sitt lärande. Så att det digitala läromedlet är en aktiv språkutvecklande arbetsyta. Den är inte tänkt att användas som en platt skärm som bara flimrar förbi, utan fördjupa lärandet med det här ganska enkla studietekniska verktyget så att säga. Sist men inte minst så vill jag gärna också visa ytterligare en bit av vårt samarbete med inläsningstjänst, och det gäller förstås det upplästa talet. Alla digitala läromedel har en inbyggd talsyntes som man kan anpassa efter behov. Och det vet vi med en talsyntes att den behöver man kanske anpassa och vänja örat vid, och många elever gör ju det. Det är väldigt skönt också att lyssna på en riktig röst, och här kan man ju då lyssna på de läromedel som inläsningstjänst har läst in. Hittar man det här inläst tal också i läromedlet så att man kan höra med den rätta dialekten eller den rätta intonationen eller så. Så att här har du val att välja mellan två olika. Superbra. Nu var ju det här bara en översiktlig beskrivning av vilket flerspråkigt stöd du kan förvänta dig i ett digitalt läromedel. Och mycket av det här behöver man ju sätta sig och klicka lite på själv. Och jag vill gärna tipsa dig om var du hittar den här hjälpen. Nämligen i startsidan på alla läromedel finns det en liten kom-igång-guide. Och klickar du på den så får du upp ett antal väldigt korta instruktionsfilmer. Bland annat några minuter om hur ett digitalt läromedel fungerar översiktligt. Och du får också en guide till själva läromedlet där vi just det specifika ämnet går igenom vad du kan förvänta dig av läromedlet, vilket stöd det finns för dig som lärare, vilket stöd det finns för elever, vilka extra resurser i prov och bedömning eller andra uppgifter som finns. Så här är väldigt matnyttig information. Och här hittar du också korta filmer kring hur du använder studiestödet eller översättningsfunktionen så att man kan gå dit och fräscha upp sina kunskaper kring hur det fungerar. Så möjligheterna med ett digitalt läromedel är oändliga, och möjligheterna i ett samarbete med inläsningstjänst är jättestort, för här har vi verkligen slagit ihop våra olika styrkor och samarbeten på olika sätt.
Om du är nyfiken på att prova digitala läromedel kan jag tipsa om att man kan få testa digitala läromedel terminen ut. Om man vill testa hela skolan, och då ingår det ett kompetensutvecklingskit. Då handlar det ju om att hela skolan vill testa, såklart. Vill bara du testa själv ett enskilt ämne, går det jättebra att gå in och testa i 30 dagar. Vill du prova och ha digitala läromedel terminen ut, är du välkommen att höra av dig till oss. Kanske till någon av mina kollegor här som finns på olika platser i Sverige som kan guida dig rätt och ge dig rätt utbildning och så vidare. Så tveka aldrig att höra av er. Och även på glerups.se finns det massor med tips och inspiration om aktuella frågor, om flerspråkighet, om skolutveckling i stort och annat finns att inhämta där på löpande band. Där finns hjälp och stöd och kontaktinfo, såklart. Och om du inte vill missa någonting från oss så är det bra att prenumerera på vårt nyhetsbrev. Och så skänker man samtidigt 30 kronor till Rädda Barnen. Superbra. Det finns också på sociala medier, och jag kan främst tipsa dig om att följa Glerups digitala läromedel på Facebook. För där kommer ju alla nyheter. Så när nya begreppafilmer lanseras för vård och omsorg så kommer det säkert att komma ut där. Så då missar man heller inte någon viktig information där. Det var lite grann om vårt samarbete och hur det kan se ut i ett digitalt läromedel. Och med det sagt, Anna, så tänker jag att vi kanske ska kolla om det har kommit lite frågor i vår chatt. Eller om vi ska fråga Charlotta och Nathalie. Hallå, ja. Det har varit en del frågor. Ja. Jag tänkte något som man skulle kunna lyfta. Det var egentligen det som Anna pratade om när hon pratade om begrepplistan. Då fick vi några frågor kring det här med att få översättning uppläst och även om det finns talsyntes. Jag vet inte om du vill utveckla det lite, Anna. Ja, alltså i nuläget har vi inte någon uppläsningsfunktion på begreppslistan. Men det är en sån sak som att, ja, bedömer vi att det finns en stor efterfrågan på det, då är det absolut någonting vi kan överväga att lägga till i tjänsten. Där tänker jag också att man kan ju också, nu pratade Lotta en del om Google Translate, där finns ju också en, om man orkar klippa och klistra lite så kan man ju få hjälp med uppläsning där. Men det är någonting som förekommer i våra diskussioner, så mycket kan jag säga. Ja, bra, det låter jättebra. Sen hade vi en annan inte direkt fråga kanske, men en reflektion. Och det är ju det här att det är viktigt att veta på vilket språk som eleverna har sina kunskaper. Alla elever har inte sina kunskaper på modersmål, utan det de har undervisats i. Mm. Och att det är en viktig aspekt att ha med. Absolut. Verkligen. Jag tror inte jag har något jätteklokt att komma med där, mer än att just att ge förutsättningar och ge möjligheter till att utveckla alla sina språk. Om just när flerspråkighet faktiskt innebär att man inte talar ett eller två språk, utan det kan vara fyra eller fem kanske till och med. Sen hur mycket, det lär ju liksom gynna varann där också, språkinlärningen. Att lär man sig på ett eller två språk så gör inte det då svårare att lära sig på ytterligare två eller tre språk. Men absolut, det är en viktig aspekt. Och att det ser så otroligt olika ut i olika klasser. Man har så väldigt skilda förutsättningar, både vilka elever man har och vilket dominerande språk som finns och vilken stödresurs man har i kollegiet och ja, vilket stöd man själv får i sin kompetensutveckling som pedagog. Det är inte riktigt samma bild på alla skolor runt om i landet. Ja, sen har det kommit några önskemål om SFI. Material som vänder sig till vuxna. Hur ser det ut med det? För ILT? Jag kan väl bara tala för Begreppas del där. Som ni såg så är vi uppe och nosar liksom på allt äldre elever. Och SFI har vi faktiskt också
får vi en del förfrågningar om. Så även där kan jag ju säga att liksom, märker vi att efterfrågan är tillräckligt stor, så finns det mycket som talar för att vi kan börja gå åt det hållet också. Mm. Ja, vi har besvarat en del frågor under föreläsningens gång, och det kommer en del till här, ser jag. Men vi kommer ju att läsa igenom dem, och när vi gör det här uppföljningsmailutskicket så kan vi ta med frågor som vi inte har hunnit. Jag säger, efterfrågan är enormt stort. Jag tänker, det är SFI, tänker jag, som man är, har stor efterfrågan, såklart. Ja. Mm. Ja, ska vi göra så här, Charlotte, om det inte fanns någonting annat som vi tänker att vi vill lyfta idag, så har ni våra kontaktuppgifter. Vi kommer strax, så fort vi kan, skicka ut ett uppföljande mejl med lite vad vi har pratat om här idag och var ni hittar stöd och hjälp och vilka frågor som ni har haft som vi kan sammanfatta och ge ett sammanfattande svar på sådär i efterhand, så att vi verkligen följer upp dagens webbträff. Stort tack, låter jättebra. Ja. Så stort tack, jag hänger kvar här en liten stund till och ser till så alla är utloggade och klara för dagen.